والله بلال Den här gäller inte här i Sverige. Den här... Låt den brinna! Sverige är mitt land nu. Okej? Jag kan offra mitt blod för Sverige. Så håll käften nu. Jag pratar mycket. Okej? Mitt blod. Jag kan offra det för Sverige. Håll käften. Håll käften, din profet. Han är kidnappare. Han har haft sex med ett barn. Han har dödat många. Han har dödat någon. Okej? Som är 60 år. En gubbe på 120 år som heter Abu Adik. Okej, han hade skrivit lite ord till Muhammed. Han skickade någon som tog en svärd och han stoppade svärdet mitt i hans lever och tog ut hans lever också. På grund av han sa till Muhammed, du är inte profet. Du är profet. Ditt Koran nu, du ser vad de håller på. Det gäller inte i Sverige. tar inte någon annanstans. Den här är atombomb på jorden. Den här är mer än atombomb. Jag vill bara säga någonting. Sociala barn, era soner, på grund av att ni slår dem. Vet du? Vad tar socialen dina barn? Ni slår dem, ni kan inte behandla dem som är bra. Som Sveriges lag säger. Du slår dina barn.